Åh, ja, riktigt. Stöd. Ja. Åh, vilket språng. Tryck i benen och stöd i handen. Ja, rätt upp med själv. Sitt tillbaka ben och ben. Riktigt bra. Upp. Stöd i handen. Nu kommer jag hjälpa henne lite grann. Hallå. Stöd i handen, Linnea. Bra, Linnea. Stöd upp. Stöd upp, behöver vi inte. Bra. Stötta upp. Stötta ben. Och se till med den en gång. Så, kommer du direkt igen. Jag vill inte stötta färre av det. Och du måste också pröva någon gång. Ja, precis. Stötta, stötta, stötta. Åh, vad bra.